Hej och välkommen till KFUMs friluftsgård Alnäs. Jag heter Kristina Eklund och är verksamhetsansvarig här ute. Under sommaren så tar vi emot cirka 2000 av Uppsalas barn och ungdomar som kommer hit och har jätteskoj på våra sommarläger. Man kan segla, spela basket, spela tennis eller bara vara här på sommarläger och bada och ha kul. Hej, jag heter Moa och jag klättrar. Ja, vi har lärt oss att säkra och göra dubbellottan. Det är säkra när du håller på med nu? Ja. Ja, eller hon ska säkra. Jag ska och klättra. Gör vi dubbellottan. Och jag ber dig att släppa ut lite. Har ni gått på klättring innan det här eller första gången? Mm. Det är första gången. Ja, det är första gången. Alltså, jag har klättrat på flera andra ställen också. Är det roligt då? Ja. Vi har lärt oss att istället för att ha en sån här att man sätter fast, då har vi lärt oss att göra dubbellottan att sätta bara fast ha här. Den. Bara att ha bara den. Sätta direkt i selen istället för att sätta den i en karbinhake. Det är dubbelt så säkert. Jag heter Fredrik Wilbrand och jag jobbar som seglarinstruktör här på Alnäs seglarläger. Ja, det är ju vår uppgift att lära barnen att segla helt enkelt. Så de får segla i såna här fina 2 kronor. En hel vecka. Och så lär vi dem om sjövett och båtvett och hur vinden funkar och hur en båt funkar och ja, lite hur man seglar på lite olika sätt och så. Och så blandar vi det med lite lek och lite skoj också. Så att det är roligt. Så brukar vi åka på utflykt också på torsdagar i mitten av veckan så där och åka lite längre, segla lite längre. Och grilla lite kanske och sådär. Ha lite kul. Så sånt brukar vi göra. Oj, då kommer in igen! Jag har lyckats att träffa dig. Jag blev sjuk. Tja, jag heter Olle. Jag jobbar här på Alnäs på idrottsläget. På idrottsläget då får man testa på massor av saker. Vi testar på lite volleyboll, man spelar basket, man spelar tennis. Ja, vi försöker följa med så mycket som möjligt. Försöker man klättra och lite sådär. Och jag tycker det är superkul här på Alnäs. Vad får ni göra på idrott då? Vi spelar ganska mycket fotboll och så får vi testa på olika idrotter. Har du varit på Alnäs några andra år? Ja, det här är min fjärde gång. Jag har varit 2 gånger på sommarläger. Då leker man. Sen det är mitt andra år på idrott.
heter Lisa och går på tennis. Vi lär oss att känna bollen och racket. Cirkus. Det är kul. Ja, jag har till exempel lärt mig jonglera. Och så har jag lärt mig att köra med stav. Och så har jag lärt mig rätt mycket parakrobatik. Det är kul. Ja. Ska du söka hit andra år också? Ja, det kommer jag göra.